It's one small step for man. Hej, jag heter Olivia och jag är med i Universums mästare. Jag heter Ivar och jag är med i Universums mästare. Jag heter Kadir och jag är med i Universums mästare. Jag heter Celine. Jag är med i Universums mästare. Hej, Tuffing. Hej, jag heter Christer Fuglesang. Det här som kanske ser ut lite grann som en cockpit i flygplan, det är vad vi kallar en humancentrifug. Universums mästare, det är för dig som är intresserad av rymden och framförallt hur saker och ting fungerar. Det här där, det är en tryckkammare. Så idag ska det alltså handla om tryck. Om det inte vore för att vi hade friktion här så skulle hålla på att snurra i all oändlighet. Det här är flytande kväve. Minus 196 grader. Då blir det en vätska. Det kommer ett nytt avsnitt varje måndag morgon. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Welcome home, beautiful, beautiful.